Powell! Då är vi tillbaka igen. Kolla, idag slipper jag ha den här jävla struten på mig. Det är skönt att slippa den. Idag är det tillbaka till tomteluva. Det här börjar bli liksom en vardag för mig nu att ha tomteluva på mig. Jag kommer snart gå under med det på stan, tror jag. Nej, men den sitter bra. Gör den. Idag är det lucka 14. Alltså 10 dagar kvar till julafton. Börjar ni känna julstressen eller? Jag tänker att vi bara kör igång direkt. Lucka 14. Jag tror att vi har en del godsaker att se fram emot faktiskt. Så då. Skål. Nu fortsätter vi där vi slutade igår. Nämligen med att vi ska kolla Timmys andra bil som han har skickat in. En Volkswagen Caddy. GT från 91. Den här har jag nog faktiskt aldrig sett i verkligheten, men jag har sett den på lite bilder. Och jag tycker den är skitcool för den är så clean. Det är liksom allting är shavat typ. Förutom handtagen. Ni har en sån här alltså shavad front. Jag kommer inte ihåg vad det kallas för. Men ni ser där inga kofångar och något sånt kvar, utan den är helt rensad. Skitcool. Kryss på lamporna. En ramp på taket. Och så är det väl JR-fälgar tror jag, va? Jo, det måste det vara. Och så riktigt stretchade, goa däck. Nej, den här är skitig. Och så har han den Volkswagen bakluckan med. Alla Volkswagen-nördar vet att den där är svår att hitta. Så det är ju skitball. Nej, jag gillar den. Den är ascool. Man behöver inte göra mer med en sån här. Visst, man kan köra vidare och köra något tema på den typen och så här, göra något coolare, men vill man bara ha en ball brukis så är det här stenkul. Jag hade definitivt kunnat tänka mig att köra en sån här som brukis, det hade varit asballt. Du har ändå flaket att lasta liksom. Det finns ju inte många Caddy MK1-er kvar i det här skicket. Jag gillar den. Den är asball. Den ska du vara redo om. Ta hand om den. Den gillar jag. Red Danger Power. Vilket namn, det här är ju riktigt hårding som har skrivit det här. Nu ska vi se här, oj, har vi en riktig presentation med? Det är alltid kul. Och det här vet jag också lite smått vem det är. Sebastian Persson, 34 år, uppväxt i ett litet samhälle som heter Avesta. Har en BMW M3 E46, Coupé, årsmodell 05, haft den sedan 2015. Sebastian har haft den här skitlänge. Och jag vet om att han har kört mycket med den. Inför bilen, den 3,2 liters raksexa på närmare 350 hästar. Det har vi ju koll på, de här motorerna låter ju asket. Nya luftshålsborrade bromsskivor. Nya okslangar. Ja, alltså hålborrade skivor sitter det på den. Nytt rostfritt Ferrita-system från kattarna och bakåt låter riktigt gött. De gör ju det. 19-tums fälgar. Ljudbygge, stor baslåda med dubbla 12-var samt med dubbla slutsteg, allt är från gas, den levererar någonting på 1200 watt. Två stycken 6-9 bak i hatthyllan. Högtalare i dörrarna, två på vardera sida. Det var lite info om bilen, hoppas det räcker. Jajamän Sebastian, det räcker gott väl. Jag kan fylla i med lite grejer du har missat tror jag, för att du har en helt annan baklucka med den här ankvingen på som inte är original för E46 M3. Fälgarna sitter som en smäck på bilen. Han har behållit det här lite race-stukade men ändå lite original. Ja, här ser ni också. Det är lite större ankläpp här bak. Annars, jag vet inte, det här är 88 eller är det BBS-fälgar? Det kan vara äkta BBS-er. Kan det ju vara. De sitter ju som en smäck på bilden. De ser riktigt bra ut. Var det allt vi fick? Ja, vi fick inte fler bilder än så hörni. Vi fick ingenting på inredning och sånt. Det var lite tråkigt. Men det är jätteclean, jättefräsch E46. Och om inte jag har helt fel så är det en imålaröd lack på den. Och den här imålaröda är inte jättevanlig alltså. Så håll hårt i den Sebastian, ta hand om den så har du en bil som värdar mycket pengar som bara blir mer och mer värd. Ta hand om den, den är fräsch, den är jättefin. Och sen har vi Ramadan Challa. Jag älskar namnet för att jag trodde inte att någon kunde heta Ramadan. Ramadan är liksom en högtid.
Och jag tror många av er, kanske inte många, men vissa kommer att känna igen den här bilen från min gatebil. Gatebilfilm, Gatebil September. Vi ska se här. Ramadan har inte skrivit någonting, men vi kan ju fylla i lite som han berättade när vi filmade bilen. Det är ju en Ford Granada som är väldigt original i utseende, jättefräsch och fin lack, i princip ingen rost. Han har behållit dragkroken på, älskar den här vingen som också var, jag vet inte om det var ett tillval eller om det satt på alla Granader, men den är ju skitkul, den här originalvingen. Ja, alltså ser man den så här så är det bara liksom en clean, fräsch Granada. Finns inte mycket att säga liksom. Det är inte ofta man ser en Ford Granada i det här skicket. Jättefin. Fälgarna sitter som en smäck. Men sen om man öppnar huven så ser ni att det här är inte riktigt original. Det sitter alltså en Barra-motor. En Ford Barra-motor. Som är en väldigt vanlig motor i Australien. Med en jättestor turbo. Jag kommer inte ihåg vilken turbo det var, men det säger han i filmen, har jag ganska, är jag ganska säker på. Han startar även den i filmen. Sen har han inte riktigt mappat och liksom finjusterat allting. Och hans planer är ju att regga in allting så att han kan köra med det. Här har ni från gatubil. Men sånt här älskar jag. Ni måste lyssna på intervjun med honom om ni kollar på gatubilfilmen från september 2022, för att då kan ni höra allt han berättar om bilen. Och jag tycker det är skitkul när man kör det här sliperstuket. Ingen kan ju tro om man ser den här bilen att det är något speciellt liksom. Sen om man, när man hör när han startar den, när man liksom får höra sexan vråla, då fattar man att det är något annat. Nej, det är skitkul. Vi behöver fler sleepers i Sverige. Ett tag var det väldigt vanligt. Det var många som körde sleepers. Men nu är det mer och mer ovanligt alltså. Ja, jag gillar alla dagens bilar, gillar jag. Vad tycker ni då? Vilken var er favorit idag? Min favorit måste nog ändå vara, jag måste säga, Ramadans Granada. Så just för att jag sett den så nära live och jag diggar det här med att köra sleeper, alltså jag tycker det är skitkult. Så det är min favorit idag. Imorgon kör vi vidare 15 december. Det bara går närmare och närmare julafton. Vi släpper fortfarande en film varje dag. Vi öppnar en ny lucka varje dag. Vad tycker ni nu så här långt då? Är det någonting vi ska fortsätta med till nästa jul? Eller ska vi lägga upp ett annat koncept? Jag vill ju att ni ska vara med och bestämma lite, så skriv vad ni tycker och skriv vilken som var er favorit i dagens lucka. Så kör vi vidare imorgon, 15 december. Tack för att ni kollade. Ha det gött.